Du skojar med mig just nu. Okej, så jag har bokat en resa till Vietnam där jag ska möta upp mina kompisar Elias och Hjalmar och deras kompisar som jag inte vet namnet på just nu. Förlåt. Jag sitter här dagen innan jag ska åka och då får jag ett mail. Hej, vi kan tyvärr inte skjutsa dig till dit du ska för att vi har ingen anledning, vi bara kan inte det. Vad kul att höra! Vad kul! De erbjuder mot all förmodan kundservice. Jag ligger i kö just nu och det står att det tar lite longer than expected. Your current waiting position is... En liten fun fact är att jag har faktiskt aldrig flygit själv i mitt liv. Paul. Som ny. Where are you going? No, that's a final destination for... Stay in Vietnam? Yeah, not for a long period, just for a vacation. Thank you. Yeah. If you are going for vacation, you have to have a ticket out or a visa. If you don't have, you can take your flight. De säger nu att om jag åker nu utan att boka så kommer alltså Vietnams invandringspolitik typ. Om det inte funkar så är det inte deras ansvar typ. Signar jag på nu. Wakey wakey, wakey wakey, wakey wakey. Du måste inte hoppa ju med. Varför är det så pedd? Och jag tänkte ju koppla på bältet här men it doesn't work actually. Men fråga för vi kunde byta fast men jag sa det, nej jag vill inte riskera mitt liv liksom. Så att det är lite tråkigt om jag dör här i början av vloggen för då blir det ingen vlogg. Vad är det vi var på väg nu? Vi skulle käka frukost och vi ska käka vietnamesisk frukost. Så jag och Elias och Adam, jag har sjukt stora berättare från igår. Vi skulle käka mat och då var det att beställa in sniglar. Så alla pratar ju bara vietnamesiska, så det är jättesvårt att veta vad man beställer på restaurangen. Så vi var sugna på lite spring rolls och Felix då, vår andra kompis, han ville ha spring rolls med räkor. Och då så tolkade de på restaurangen att han ville ha räkor och spring rolls. Och i spring rollsen är det då bara massa sniglar. Och det var lite läskigt. Det var ju infriterat. Han är ju inte kvar längre så ni fattar ju vad som hände med han liksom. Exakt. Han tog det lugnt hemma liksom. Hello. Är det snigel lite? Nej, det tror jag. Nu sitter vi på War Remnants Museum eller Bao Tang Chung Tish Chin Tran som det heter på vietnamesiska. Och det här som ni kanske känner till så är det kriget mellan USA och Vietnam. Och de här grejerna som är här har ju många kills om man säger så. Det är ju inte att leka med de här grejerna. Det verkar som att de flesta av de här grejerna som är här är tagna från USA som har beslagtagit dem efter kriget. Och de flexar här på museet så det är jävligt intressant där alltså.
Så det som precis hände var, jag kunde inte filma det för jag frågade om jag fick filma det, men han sa att det inte var okej, så jag bara okej. Han hade inga armar, alltså de hade kuttats av här. Och så hans ögon var också så här, ja, de var helt vita liksom. Han berättade att han hade varit med i kriget då. Och det var fan humbling som fan. Alltså det kändes verkligen så jävla surreal liksom, för man ser bara de här grejerna på film eller i dokumentärer eller på YouTube eller vad det är. Men jag träffade killen liksom. Han sa att han hade sprängts av en landmine. Han sa landmine någonting, lost my arms, någonting. Han kunde ju inte så bra engelska, men så går han runt här varje dag. Det måste vara jävligt tufft alltså. Ja, men det var verkligen humbling upplevelse alltså. När man snackar med honom, för man märkte ju på honom att han här har inte mycket kul i livet liksom. Men ja. Ja, men det är det enda jag har från det. Det är det som är sjukt. Att jag kan ju vissa av de här grejerna på grund av COD. I Black Ops så kör man ju Vietnam. Så jag kan ju lite om, alltså så här, jag minns ju många av grejerna. Jag kanske inte kan namnet i och för sig så, men jag har inte så mycket att säga. Alltså man blir ju stunned av det här. Alltså man vet inte vad man ska säga om sådana saker. Det där är ju... Det här känner jag igen från Black Ops 1. Ja, men det är så sjukt, alltså, eller det är sjukt, det är bra att de visar hela bilden, de håller inte tillbaka någonting. Men jag måste göra det för att YouTube. Här är till exempel en grej som, det här kan inte jag visa, men ni fattar hur mycket rött det är, så fattar ni vad det är. Alltså det är ett jättestort hål här. Men jag inte fattar, det står 6 november 2003 på. Det är för att minerna och sånt, de ligger ju kvar efter kriget och det är ingen som går att ta bort dem liksom. Så det är någon som har bara gått i skogen här. Åh jävlar vad sjukt. Alltså tänk så här, om vi går i skogen nu, det kan hända liksom. Att det ligger kvar någon som inte har sprängt. Ja, men då går man ju där andra har gått innan i så fall. Den där bilden vet jag man har sett i skolan typ. Är inte det? Jo, jag tror det. Att man, de visar den i skolan när man i historielektionerna liksom. Ja. Han som springer där utan kläder, han kiddet. Den kommer jag ihåg. Jag har inget. Ja, det är lite marknad också va? Ja. Jag var uppe i 850 och så kom man ner till 210. Oj, I'm sorry. Okej. Den här marknaden är ju... det finns ju inte en enda grej som är äkta här. Om man... Va? Har jag köpt fejkat? Ja, vi har förhandlat. Det har förhandlats, sa det. Det har förhandlats. Ett par 100 000 dong, eller vad heter det? Från 850 000 dong ner till 230 efter hård förhandling. Sen fick de lura mig på trada mina ringet. Alltså du är så jävla grisig för att du blir sur för att hon vill ha 20 000 mer. Som är typ 2 spänn. Men det handlar om att man måste vara hård. Det är free for all här inne. Okej. Det är free for all här inne. Det kan man sitta och ligga och klämma på mig i natt. Det är en av världens den mest äldsta marknaden. Jag har hittat Luwak Coffee. Adam, vad är Luwak Coffee? Luwak kaffe är väldigt speciellt för det är ett djur som heter luwak som käkar kaffebönorna. Och i dess tarmsystem kan det här djuret då inte ta upp kaffebönorna utan det är en massa enzymer uppbyt som kommer in i kaffebönan istället. Så bajset från luwak kan man då mala ner till kaffe och så dricker man det istället. Det är faktiskt världens dyraste kaffe och det är skitgott. Så ska vi testa varsin böna. Luktar väldigt mycket sötare än ett vanlig kaffeböna liksom. Ja, exakt. Men skål!
Väldigt mörk rost. Hur många kaffebönor får den? 5 av 5. Alltså 6 av 5. 6. Ja. Riktigt bra. Smakar den eller? Väldigt bra. Väldigt rostad känns det som. Can we have one more? Ja, okej, nu köpte jag kaffe. Det här Luwak-kaffet då till min farsa. Så farsan tackar mig senare. Ge det andra kämpor. Hello sir. Hello. Det är kallt. Det här är inte dåligt, kan jag inte säga. Det här är inte slut på vloggen, men vi ska gå och lägga oss om några timmar. Och sen så ska vi upp imorgon och ner i... under kriget som vi var på museum idag, så var det ju samma personer. Eller fan, dåligt förklarat. Nej, men i Vietnamkriget så gjorde ju Vietcong det. De gjorde tunnlar som de lurade amerikanerna och lurade brallorna av dem i de här tunnlarna. Så vi ska ner i dem och utforska där nere helt enkelt. Så att, häng med här då. Jävlar! Nej, kuttar. Får jag pussa linsen, Johan? Berätta vad du tycker om Clue News. Clue News, jag tycker han är fucking spaghetti. Borde växa upp. Okej, Johan, vi rantar, men när jag säger namnet, då blurrar du. Fattar du? Okej, du kan ranta med YouTube. Nu kommer inte ni veta vilket namn jag menar. Jag tycker alla de här nyhetsvideos är så jävla dåliga. Vad är det man trycker på till räcken? Det här. 2017 så skrev jag till Kristoffer Berg och jag kan säga att han skrev något riktigt sjukt till mig. Men om den här videon får 10 000 likes så kommer jag släppa det. Johan, jag har gjort en riktigt bra grej nu. Ja. Du får höra sen vad jag sa. Okej, just nu så sitter vi på bussen på väg till Gucci, låter det som de säger hela tiden, men det heter Gucci. Men det är också så här, det låter också sus, men ja, det stavas C-O, ja, skitsamma, ja. Första är 2 meter ner, 10 meter lång. Ja. Andra är väl 20 meter lång, 4 meter ner kanske. Ja. Och sista är 10 meter ner, 100 meter lång. 100 meter lång alltså. Och där är tydligen garanti att man kommer ut levande. Jag menar, många amerikaner dog ju där nere. Ja, exakt. Hon förklarade det här nu, världen här. Hon sa inte vad hon hette. Eller hon förklarade i alla fall att GI då, eller amerikanska soldaterna, de klarar sig inte i tunnlarna för de är för stora och de kunde inte andas och sådana grejer. Och vi är ju typ som de. Vietnameserna är ju väldigt små. De kan vara 1,60. Alltså alla vi är ju lite för långa liksom. Känner jag. För de är ju byggda för, alltså, de är inte byggda för det här liksom. Sen ska vi göra en riktigt nice grej. Vi ska på skjutbana och skjuta med vapen som användes i kriget. Just det. Det var AK47, M16, bazooka. Ja, de har AK47, M16 och bazooka där borta också som vi ska testa att skjuta. Fun fact. Så det ska bli kul. Bazooka. Ni vet han som jag träffade igår också, som inte har några armar eller ben. Nu ska vi stanna på ett ställe där många sådana personer får hjälp typ efter kriget av både USA och vietnamesiska government då. Så det ska bli väldigt intressant. Vad sa hon? 1 miljon människor, väldigt. Ja, det är 1 miljon som har fått hjälp tror jag. Eller som får hjälp som kanske. Ja. Just det, vi tar bilder. This side is smaller side. The girl go out with friends together and go home. So we just swim back. After a few days we lace out. It's a rough one here. It's not finished. We collect money of friends and have a bay. We run in the picture. Det ser ju sjukt ut. Om de har gjort allt det här så är det helt sjukt. Ja, det står det. Kan du berätta om tillverkningsprocessen? Ja, men nu såg man ju det ut. Alltså man blir ju sugen att köpa typ så här. Så tänk att ha den här gulliga. Ja, otroligt jobb att backpacka med det här. Jobbigt. Ja, men de säger vi ship to any country, så det.
Så jag funderar på att göra det. Men gör det. Köp Det till kommer ju Sven. kosta miljarder. Du kan ju fråga vad priset är. Excuse me, what's the price for a painting here? The price Like that one? in the back. Price in Vietnam though. Okej, det är 800 svenska typ. Inte ens det. Men de guldiga då? The big one up there. Jag var tvungen att köpa en sån här. Jag kan lägga in hur den ser ut. De har packat in den här, men 400 spänn från den här. Jag tyckte det var jävligt värt. Men nu är vi alldeles strax framme vid tunnlarna. Så det ska bli en jävla holmgång här. Ta sig ner. Jag kör första i alla fall, så får man se efter det. Ja, samma. Ja. Det är mycket snack på grabbarna också. Ja, jo. In the Vietnam War, the VC soldier, they go down the tunnel by this one, and they go down one by one. And when the last one go down, they have to cover on the top by lift like this. So that's why you could not see anything from now, right? Okay. Ja, han har gjort det i 50 år snart. Wow. Okay. Wow. Where did it go? Ja, här är Jalle. Vi ses. Inte. Hej, snyggt Jalle. Akta nu. Nej men, ja där har du det. På den, alltså inte på sidan, exakt så ja. Om du hade kört på sidan så. Och sen, hejdå. This is the reverse sorry here. And when you try this one, remember you just do sit down. Do not Johan, go side Johan. extra times. There's inside. Alltså tänk att leva här nere. Sjukt alltså. Varje Jag dag. tänkte att de skulle få med sina Hem från vapen och jobbet, liksom. utrustning och allting. Och jobbet var att kriga, det är fan inte kul. Kom igen, Elias, vi klarar det. Klarar det, kom igen Elias. Yeah. Jävlar, en natural. Jävlar, han flög ner. If they didn't get lost, they will be get stuck. This was a smaller fighting tank, so they get the bigger belly, maybe I told you. Or along the way by the elbow, by the knee, hold the candle on. Man kan gå in. Nej, det här vi går in. Steal the water to destroy the tunnel. Nej. It doesn't work. It doesn't work because when they try to pump the water in through this police by Saigon River, and the VC they can escape by Saigon River very fast. People live together inside. They're living down there for 20. And the name of this town we say M41. No, delay mine. Have you ever seen it before? Grejen är att han som hoppar ner i hålet där, alltså det är en jävla britt, han är full alltså. Ja, han vill ju skjuta såklart. Han är jättesugen på att skjuta, så att det är lite, vi är lite nojiga här om han liksom bara, oj, nu vänder vi oss om lite fort. Så vi får se vad som händer, men om ni ser det här så dog vi inte i alla fall. Alltså han är ju också orimligt full för de två ölen. Ja, men han har ju druckit innan. Ja, okej. Det måste han göra. Jag tror de svenska som han drack på bussen också. Att han druckit hela bussen. Det känns som att alla är fulla förutom vi. Det är jättekonstigt. Ja. Ja, men nu ska vi skjuta i alla fall. Alkohol uppfanns i Vietnam. Ja, 15. Hello. Det var 5 va? Oh my fucking god. Jävlar, man var lite nervös. The drunkard. Nej men han som var full. Ja, han sköt oss inte i alla fall, så det var kul. Inte än. Spontant så här efter man har skjutit. Så det var inte så jobbigt att hålla i rekylen. Jag sa det att efter första skottet så var det typ lugnt. Det var inte alls jobbigt att hålla i rekylen och allt det där. Det där är inte vi va? Men sen så höll vi inte vapnet, har du sagt det? Nej precis, vi höll ju inte i vikten av vapnet utan den låg ju på en så här tripod som man var väldigt tur. Vi var lite rädda för han fulla britten. Ja, det var ju en britt där som vi tänkte han skulle ju kunna svänga runt lite fort och skjuta ett par stycken. Ja, nu är han ju här borta. Men okej, nu är det dags för tunneln. Men också de där skorna hon visar precis, det använder de. Här är tydligen en bombkrater också, men de använder de här skorna när de gick i tunnlarna och gick åt båda hållen. Liksom. Så när man gick bakåt så tog man på dem bak och fram. Så såg det ut som att man hade gått åt samma håll. Så det var helt omöjligt att tracka dem. Nu ska vi ner i tunnlarna. Det är fan adrenalinpåslag nu alltså. Ja. Pulsen är hög. Det är inte lika kaxiga här nu. Nej, nu är det inte så mycket snack mellan grabbarna längre. Nej. Ja, men det är bara, vi får se, vi får utforska så får vi se. Ja.
Jag har Ja, du har sån här pulsmätare. 60, fan det går upp nu dock. Ja, 70. Här har vi inte mycket space kan jag säga. Jag sitter ju fast nästan. Jag är jävligt klaustrofobisk alltså. Så. Do you get out here, do you think? The way out? Yeah, I think it's too low. Yeah, it goes up, so Take my beer, man. you can film. Yeah, I'll keep it for you. Yeah, I can get your stuff. Oh, I dropped some beer here. Sorry about that. Okay. Kan jag uppifrån tunneln. Det var alltså mycket värre än vad jag tänkte. Ja, det var mycket. För jag visste ju att det skulle vara litet, men känslan av att det är litet är värre än vad det fanns det ser plats ut. för att gå. Men om du väl är i mitten och 2 utgångar, då kan du inte göra någonting. Nej. Du måste ju följa gruppen. Och det jobbiga var när man var fast mellan 2 personer, för du kunde inte gå fram eller bak heller. Alltså vända dig om. Utan det var liksom, du kunde ju bara överleva liksom där. Och sen kändes det helt att man typ inte kunde andas mer. För jag är fan andfådd alltså. 100 puls var det fan. Alltså det kändes att man tappar luften. Ja, och jag gav ju min GoPro nu till Britten. Och nu gick vi 500 meter. Just det, Britt-jäveln. Han har min GoPro. Okej, så de springer i kapp där nu. Men fan vad jag blev chockad alltså. För när man var där nere, det var nivå 1 det här. Och som ni såg på videon, det var jävligt tight. Men det blir tightare och tightare ju längre ner man kommer. Mindre syre. Och nu gick jag och skrapade tårna varje steg jag tog. Jag kröp inte på knäna nu då i och för sig, utan jag gick på fötterna. Men jag vet inte ens hur det ser ut längre så jag kan inte förklara, men vi klipper till Britten och så ser vi vad som händer där nere. It's getting hot, man. Forwards! There's a blockage. I'm gonna go. Getting a bit tighter now. My ass looks good. Yeah, your ass looks amazing. Look at that. Woo! Well. Oh, is that it? I thought it was deeper. Hey. Sugar and peanut, they mix together. You dip them inside the salt. You can eat it. Yeah. Det här är det de käkar då nere i tunnlarna. Ow, drop my phone. Sorry. Thank you. Well, just have some of this. Jag trodde typ det var en apa. Ska se. Det här är det man käkar nere i tunnlarna. Det smakar ingenting. Nej. Att det här är 21 år. Ja, i 20 år. Det är en saltig som smakar. Tänk att äta detta. Jag tror det är vissa som bodde där nere i 20 år. Käkar det här varje dag. Det är inte optimalt kan jag säga. Det var jävligt god krydda, men det får nog ha jävligt mycket om det ska vara gott att äta det en hel middag liksom. Ja, det är allt de behöver. Det var väl tillräckligt för att överleva, men jag vet inte, det här vietnamesiska maten var så god hittills alltså. Ja, så här har vi Britten och hans kompis. What's your names by the way? Timmy. I'm Kyle. Kyle and Timmy. Yeah, thank you for helping me out. We've done it before. Oh, No, before. you're veterans. Yeah, war veterans. Yeah. No, I like shooting guns. I just don't want to pay an arm and a leg for it. Oh yeah, it was pretty expensive actually. Yeah. You can't shoot in Britain, right? Or, so you've done it. Well, you can actually. There's a few ranges that you can shoot in Britain, but not like this. It's well more, twice, double, maybe even triple. Price. Yeah. Oh. I done it in Laos last time I was here. Yeah. Shot M4, Western revolver, M16. Oh, damn. Yeah, done it. Can't remember how much it cost though. Yeah. It felt in Cambodia. Yeah. You shoot like rocket launchers and like. You can shoot rocket launchers? Yeah. Shoot like a cow. Damn. Might try that out. Go have a look, man. Yeah. I gotta catch up to my friends. Yeah, no worries. Have a good one. Yeah, you too.
Så där hade vi Brittan och hans vän. Han har skjutit en jävla massa guns i sina dagar. Han har skjutit jättemånga guns, han Brittan. Jag snackar med Gammal militär. Vadå? Nej, alltså bara alla sådana här ställen. Han har varit på massa sådana här ställen. Han skjutit RPG. RPG? Ja, han sa det. Det är den jag vill. Nu gör vi det, killar. 2, 3.